7 raka segrar så blir det tyvärr stopp här hemma mot Kumla när man förlorar med 1-2. Dennis, hur summerar du den här förlusten? Nej, vi är inte på två. Det kändes lite, vad ska man kalla det, mellanmjölk. Vi gör inte det vi har pratat om och vi kommer inte upp i någon nivå överhuvudtaget. Det är alldeles för dåligt idag. Så är det. Det var ju 0-0 efter första perioden, men där kändes det som också att vi hade ett spelövertag 17-6, men inte fick hål på Harrison. Sen så får de väl komma tillbaka lite grann efter att de gör 1-1. Är det där de börjar väga över till deras fördel? Nej, jag vet inte, men han gör jättebra i mål. Det är ingenting att säga om det, men vi är inte skärpta och det syns. De lägena vi får, de gör vi mål på i vanliga fall och idag är vi inte där. Så att det är inte så mycket mer att säga. Så är det. Kan det vara bra att det kommer en sån här förlust ändå i mitt i serien så att ni har lite grann och så att det inte går lite högt över huvudet på er? Nej, jag vet inte. Vi hade ju självklart siktat på att förlänga segersviten, så det är inga hemligheter. Men saker att jobba på har vi oavsett om vi vinner eller förlorar. Jag har ingen bra svar på det. Kumla som motståndare jämfört med övriga lag, hur är de tycker du? Ja, lite mer defensivt inriktade. De följer sin gameplan och det ska de ha all cred för. Så är det. Och det räcker till 3 poäng idag. Det är ett helt okej motstånd, absolut. Ja, men ni får ju en chans till revansch direkt här med en ny hemmamatch när Skövde gästar på söndag. Vad ska ni gå igenom för att förbättra framförallt i den matchen? Nej, men alltså, det är som alltid, gå tillbaka till grunderna och jobba och försöka få in det vi tränar på i vardagen och in på match, precis som vi har gjort under de matcherna där vi har gått segrande. Så att det är hårt jobb och dagliga vanor som gäller. Så är det. Får vi se ett hungriga och rejälare bowlinghockey då? Ja, det hoppas jag verkligen. Lycka till på söndag. Tack.